vi hade det så roligt igår. Kom fram där i baren. Jo, men visst var han där. Ja, ja, han hade sin flickvän med sig, men det brukar han inte bry sig om. Hallå? Direkt gick han fram. Hallå? Pratar du med oss? Va? Pratar du med oss? Vänta lite. Nej, telefon. Oj! Jag sitter ute på Sjöhaga pensionat. Man vet inte riktigt varken om telefon eller headset det här verkar det som. Nej, det blir lugnt idag. Det går väl inga bussar härifrån antar jag. Det blir nog bra. Ja, men då är det så. Det är bra. Okay. Vilket otrevligt väder det är idag. Hoppas verkligen ingen behöver ut i den här otrevliga stormen. Jag tänder några fler ljus här. Gör du det så går jag att göra kvällsmaten så länge. Gör du så, älskling. Eller det här ovädret. Vi har väl inga bokningar idag. Känner du till? Vad du den hittar du i alla fall? Slår ni den över gatan? Ja, varsågod. Jag är en av två söner till en känd författare. Min bror anklagar mig för att ha stulit hans verk. Farsan trodde ner på honom och körde mig direkt på porten. Så nu är jag på väg ner till Köpenhamn. Där jag ska ägna resten av mina dagar åt mina författarkonster. Jag ska bli stor. Jag är stor! Stor! Stor ner. Ge mig ett papper och en penna! Men ge honom ett papper och penna då! Men gå bänta åt här så jag får stanna vid mig! Vilken intressant man det där verkar vara. Och jag hörde han är författare. Tänk vad han skriver en bok om oss. Nej, det kan jag väl tänka mig. Varsågod, vad är det? Tackar. Du var din glas. Det var en gång en prins. Prins? Ja, det ser jag väl att du inte är. Vill du veta, så kyss mig. Då drömmer jag att bli en groda. Nej, det kan jag inte bli. Jag växte upp här i byn. Men då har du inte funnits där när jag behövde din hjälp. Nej, det har jag också gjort. Nej, jag har behövt din hjälp, men du har aldrig funnits där. Jo, jag har suttit på en necklosblad och spelat på en vastrå. Kan du spela på vastrå? Ja, det kan jag. Men du har inga strumpor på dig. Nej, nu ljuger du. Varför ser du inte efter själv? Ja,
för att jag ska bli fri. Jag drömde i natt att jag gick till jobbet naken. När jag vaknade så bestämde jag att göra det till sanningen. Men kan du hålla med om att du inte har några strumpor på dig? Okej, det har jag inte. Jag har bara sådant tvång att ljuga ibland. Då tror jag du gjorde det om din dröm också. Nej, hur kan du säga så? Denna drömmen, den förändrade mitt liv. En dröm om att gå till jobbet naken, ja. Ja, nämligen jag drömde så här att jag gick på jobbet. Nu får det vara nog. Det här är ett pensionat. Här värnar vi om våra gäster. Och jag sa att vi behåller ditt rum över natten här. Så vore vi väldigt tacksamma om du ville behålla dina perversa tankar på våra pensionatgäster för dig själv. Okej? Okay? Jag vore tacksam om du ville hålla dina tankar för dig själv och gå och hjälpa till i köket istället. Du hänger med här. Hallå. Sämre service har hon varit min. Eller hur? Den finare sorten också. Hade inte vi två öl här med vad ni ska förut? Du får väl hålla ordning på dina öl själv! Det är inte så att du var framme igen och stod, eller? Vadå? Nej, jag har inte tagit någonting. Du är helt säker? Men okej då, jag tog med en smutt. Smutt? Till? Klart. Ni stod ju bara där alldeles ensam. Precis som jag. Ensam i Paris. Ja, visst det. Kommer aldrig mer kunna lita på dig. Fyllo! Ja, men jag sa ju att jag var ledsen. Jaså, det är dags nu igen. Du, försök inte ramla och slå dig denna gången, va? Jag skulle bli en stor operasångare i Paris. Jag skulle bli berömd. Berömd! Berömd! Du där uppe. Va? Hallå? Du. Livet blir aldrig som man har tänkt sig. Tyvärr. Jag vet. Men det är därför jag dricker. Tack så mycket. En knickig. Så när man egentligen borde dansa. Du där, får jag lov? Ja. Nej, inte du. Nej. Ja, visst. Men okej, om jag håller min öl, jag släpper den gärna inte. Vilket underbart väder det är idag. Solen strålar, genomströmmar hela min kropp. Från topp till tå. Oj, en tå som har haft ont i hela dagen. Vet inte du att du lever farligt när du blottar i ansiktet mot lampan, va? När jag sträcker mina armar så blir händerna som gälar och jag blir en ubåt som kan andas under vattnet. Men om mitt
ansikte var i totalt mörker, helt dolt från solens strålar. Då missar man ju de där viktiga D-vitaminerna. Eller var det B-vitaminerna? D eller B? Nu får jag fråga dig en sak. Ja visst, självklart. Varför är molnen vita och himlen blå inte tvärstrål? Ja, det kan man ju fråga sig. Jag tittar inte på mig. Skulle jag kunna få komma till tals här borta? Ja, ja. Visst. När jag var liten åt jag gul snö. Sen spottade jag på en lyxstolpe. Du äcklar mig med din magstarka humor. En dag kommer solens sken att slockna. Och då ska jag åka skidor ner för Knaggebobacken. Det är rätt skit jag är. Det är skit jag är. Men för i helvete, nu håller det här på att spåra ur fullständigt. Var inte jag tydlig med mina direktiv vad som händer på pensionatet? Skärp till det nu! Och ska ni hålla på att spela patienter, så får ni väl se till så det går ut någon gång. Och du slutar upp och pratar telefonerna till. Och du! Ska du kasta? Så ser jag till att träffa nästa gång, okej? Du måste kasta! Var är du? Nej, sitt upp! Ut därifrån, nu får du nog! Vad sitter du på? Sitt upp! Alltså, fyra fräck! Du håller på att spåra dig fullständigt! Du ser väl vad du håller på med? Och? Ja, sitt upp! Nej, ut därifrån! Sitt! Vi kör en omröstning. Vilka vill att han ska gå? Jag pratar med dig i köket nu! Du ser väl vad du håller på med? Jag håller på! Tjena kompis, tjena, här har du en öl. Och nu upp med dig, jag vill prata lite med dig. Du, tycker inte du att allting som händer här är riktigt trist? Dessutom ska regeringen höja ölskatten också. Ja, det är inte någonting man längtar efter direkt. Är det ingen som ska höja någon skatt? Jag tycker det är rätt spännande här. Ja, men har du hört om någon ställe där man kan köpa tre öl? Men bara behöver betala för två! Ja, men det hade varit en av de finare drömmar. Ja, det kan jag hålla med om. Det skålar vi på. Ja. Men du, det är egentligen inget fel på det här stället heller. Nej, har du förbannat rätt i. Jag vet en bar där de serverar gratisdrinkar. Och det hade varit en lyckligt avslut på den här kvällen. Det låter som en fantastisk ställe. Vet du vart det ligger? Tyvärr inte, det var min frus älskare som berättade det. Din frus älskare? Ja, men det låter ju roligt! Var det kul? Det var min frus älskare som berättade det. Idiot! Idiot. Idiot! Håller du på med? Allt okej? Ja, jag tror det. Ja, det är lugnt. Det är okej. Okej. Bra. Ja, bra då. Det regnar visst idag. Inte en chans att det regnar idag, idiot! Men hur mår du, lilla gumman? Jag är en myra. Det duger inte ens eller lite, eller hur? Men jag har ju precis bytt kläder. För att du blev våt av regnet.
Och jag ser inte ens ut som en myra. Men du har fina antenner på här i denna kurs. Ja, men lika fin som mina antenner, vad säger du? Halleluja, bravo, bravo. Nej. Tack. Det har slutat regna visst. Det har slutat regna visst. Vad pratar ni om där borta egentligen? Det har tydligen regnat, men nu har det slutat. Men hörni, vänta på mig. Ja, vi skulle behöva ett bord för två. Ja, vi skulle då. Det är rätt. Ja, se så en minut. Ja, det är klart. Det går inte. Ja, men hur ska vi göra då? Jag tänker på när vi träffades på bryggan. Solen som värmde, fåglarna, havet. Sjöhagan pensionat är vida kända för sitt stora utbud av... För dig, du ser inget vackert i det som var förr. Det är bara framtiden och bara bra. Jag kan ta det länge, tack. Ja, en flaska runt. Ja. Ibland tror jag inte du förstår hur jag känner. Ibland tror jag inte du lyssnar på vad jag säger. Ja, men det är väl klart. Jag lyssnar. Ja, men då? Nu ringer den. Ska de svara, eller? Jag ringer en gång. Jag svarar. Ska jag svara? Spelar det någon roll vad jag tycker? Du svarar. Ja, hallå, ni har kommit till pensionat Sjöhaga. Jaha. Va? Hallå. Va? Anstränger man sig. Va? Stans finaste vin, jag är tack. Ja, hallå. Ja, kan jag stå till tjänst? Ja, jag letar efter present till min frus älskare. Vad har din frus älskare för intressen då? Ja, han gillar trädgårdsarbeten och odlar blommor. Ja, men då får vi gå till trädgårdsavdelningen. Ja. Här borta. Det här är det senaste inom det senaste när det gäller krukor. Skulle det vara någonting som faller smaken för här? Nej, det var ful, det var jag inte köpa. Vad ska vi tänka oss då? Den här fina trädgårdsljusstaken då? Nej, den har fel färg, den vill jag inte heller köpa. Jag hade tänkt mig en sork eller någonting. Sork? Vad är en sork för någonting? Det vet jag. Ja. En pojk på Gotland. Du, sånt där! Sånt håller inte på med på det här pensionatet. Jag vet inte. Men har ni inga uppstoppade sorkar i alla fall här på pensionatet? Var det djuret sork menar du? Ja, ett djur som blev i marken. Nej, det har vi inte. Det här är pensionat. Då får min herre rikta sig till en djuraffär. Men det har de andra pensionaterna haft i alla fall besökt. Ja, det har de. Ja, nej, men det här är pensionat utan uppstoppade djur. Ja, ut i trädgården då i så fall. Nej, jag är svårt att tro att vi kan se något här. Du får kliva upp här i så fall. Du ska kunna se någonting ut på taket. Vad det som hände? Ja. Det var vinddraget som lät. Vi är helt påtryckna. Vi går här tror jag. Och jag tycker ni också kan göra det. Gå härifrån. Ja, där var det. Hörru, ska du inte gå?
Och där sitter den stora pensionatsägaren och räknar sina små pengar. Och titta dit. Nej, ser du det? Är det vem jag? Ja, vem annars? Till och med författaren har ju somnat. Den här pjäsen kan ju sluta hur som helst nu. Det är ingen särskild anledning. Du? Mm. Det måste jag ha. Du ska ju bara ut och röka. Det är 5 timmar sedan. Men klockan är 3:30. Vi får ta någon hela nattkassa själv här. Men du, jag kan hjälpa dig. Annars är det i helvete! Om du nu så himla gärna vill veta så jag vet ut med en vän. Du har väl ingen vän? Skulle det vara? Så jag bara veta vilka vänner jag har. Vad skulle det vara? Är det där fyllot som svansar omkring om dagarna eller? Det spelar redan roll. Det är klart som fan det spelar roll. Eller? Ja. Spelar det roll när man träffar någon annan, eller? Du! Kom igen nu! Du vet alltså inte om det spelar någon roll om jag har varit med någon annan eller inte? Det är klart, det hörru! Spelar någon roll, eller? Nej, jag går och lägger mig nu. Men kom igen. Spelar någon roll, eller? God natt! Ja, självklart. Thank you.